Hej Jenny! Hej! Kan du berätta lite om Hydro Restore? Hydro Restore, det är aluminium som görs av återvunnet aluminiumskrot. Dels av vår egen och kundernas produktion och dels av konsumentprodukter. Hydro Restore finns i alla de vanligaste legeringarna. Profilerna används i allt från bilar och tåg till fönster och dörrar. Det är ett sätt för oss att ta vara på användbart material och skapa nya produkter av gamla. Vilka är de viktigaste fördelarna? Råvaran tillverkas lokalt i vårt eget omsmältningsverk och därmed så kan vi ju transportera det till produktion på ett effektivt sätt. Hydro Restore har ett lägre CO2-avtryck per producerat kilo aluminium än det europeiska snittet. Vi har även vår EPD på plats, vilket medför att man kan få en miljövarudeklaration. Tack Jenny! Tack!